Charles Laughton som den grymme Captain Bligh och Clark Gable som den mänskliga sekonden Christian. I anslutning till filmen Myteri så visar vi ett nyinsatt program klockan 21.40. Drömmen om Pitcairn som är ett norskt reportage om den lilla ön Pitcairn i Stilla havet där myteristerna slog sig ner. Och där lever idag deras ättlingar ett liv helt olikt det i vår civilisation. Rod Stewart är en av de artister som medverkar i kvällens popgala från Montreux 22.10. Vidare så medverkar också bland andra Elton John, Tracy Ullman, Nena, Duran Duran, Slade och Status Quo. Sist ikväll alltså popgala från Montreux klockan 22.10. Men nu först till Myteri, en av de verkligt klassiska sjöfilmerna. Om den grymme Captain Bligh och den mänskliga sekonden Christian. Handlingen utspelas i slutet på 1700-talet. Det engelska segelfartyget Bounty avgår till Tahiti för att hämta brödfruktträd.